Hej på er! Den här låten har jag kallat för Källargubben. Den är tillägnad en legendarisk dragspelstämmare och reparatör här i Örebro. Han hette Göte Norman och höll till i Sörbyängen i en källarlokal. Därav titeln. Denna vals samt ytterligare 9 melodier ingår i mitt alldeles nysläppta album Kultisk kavalkad volym 2. Dessutom är 3 utav de här låtarna utformade som duetter och allting är noggrant utskrivet med både bas och diskant. Sedan tidigare har jag ju också släppt Kultisk kavalkad 1. Och normalt sett kostar de här böckerna 250 kronor styck. Men i och med det nya släppet kan jag erbjuda ett kampanjpris. 400 kronor för båda böckerna. 20 melodier för 400 kronor. Och mer om hur ni kan beställa och vad som ingår i respektive bok. Den informationen kan ni få efter den här presentationsfilmen. Dessutom kommer det några exempel, korta filmsnuttar från där jag spelar den här musiken. För de flesta låtarna har jag spelat in och finns på sociala medier som YouTube, Facebook och SoundCloud. Jag hoppas ni vill spela min musik och beställa böckerna. Må så gott och ha det bra.